där skorna. Tar du på dig skorna nu så kan vi åka någon gång. Ja. Hallå där! Tjena! Hej. Vad ska vi göra idag? Vi ska åka husbil. Yay! Nu har vi väckt vår husbil ifrån sin vintertäcke. Ja, den har ju stått ute hela tiden. Ja. Och vi använde den senast på juldagen förra året. Tänker du efter nu eller? Ja, nu tänker jag. Ja, men jag tror att den har stått still i 2 månader har stått still i alla fall. Ja, men då är det inte riktigt 2 månader. Nej, men nästan. Ja. Nästan. Vi ska åka husbil idag. Vi har väl lite... Ja, vi vet var vi ska sluta imorgon i alla fall. Ja. Det vet vi. Då ska vi till Ängelholm. Ja. Men jag tänker i den här filmen så tänker vi dra oss mot Ängelholm och se vad vi hittar på. Så under resans gång så kommer Lena att googla på och se vad det finns för något att göra fram tills dess. Och sen så är det sportlov, våra barn är lediga. De har inte kommit upp ur sängen än. Men vi är uppe ur sängen och vi ska åka nu. Ja. Ja. Har du några idéer på vad vi ska göra idag? Ja, Jaha. men det är hemligt. Jaha. Ja. Cliffhanger. Ja. Ja. Men i alla fall, i den här filmen blir det husbilsåkande för hela slanten och vad vi hittar på. Så häng kvar och titta nu och gärna prenumerera så missar du inte. För nu kommer det bli mera husbil på den här kanalen. Det kan vi lova. Nu är huset byggt och nu är revyn över och allting. Ja, Ja. Ska vi köra husbil då? det ska vi. Ja. Då åker vi! Så, nu har vi kört en bit. Ja, och stannat Ja, också. stannat också, ja. Vi är tvungna att stanna på ett bilvaruförsäljningsvaruhus med blå text. Det är ingen som fattar vilket ställe Nej. det var. Som Nej. säljer korv bland annat. Ja, Och köpa torkarblad och spolarvätska. ja. Men jag hittade ett problem. Det är så fruset här framme i grillen, Lena. Ja. Så att slangarna som är till spolarvätskan ligger i frysklumpen. Så att, inte för att det har frysit korkat igen, men Nej, det är liksom, det kommer inte... fram. De hoppar av liksom för att de har frusit fast när torkarbladen rör på sig. Ja. Fan vad komplicerat det lät. Ja, det var komplicerat. Ja, men det tog en stund att komma underfund med vad felet var. För det var blött när jag spolade. Ja. Men du, vad har du för något? Du hängde ju lite grann på sån här cliffhanger. Ja. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Ja, vi tycker det är kul att titta på husbilar. Och det måste vi ju göra idag med. Varför ska vi titta på husbilar då? För det är kul. Jaha, bara för att det är kul? Nej, kanske för att man funderar på om vi ska göra något, byta något. Men först måste man bara titta och fundera på så att vi behöver i så fall bli överens om vad vi ska ha. Just det, där var akilleshälen. Jaha. Vi var tvungna att vara överens. Och var är det vi ska ha då? Nu ska vi till Vinslövs, vad den nu heter, husbils... Fritidscenter tror jag, Ja, va? det kanske den heter. Ja. Ja. Men nu är vi på väg dit. Vi var där för väldigt många år sedan och tittade. Ja, Så att, så nu är det det som gäller. yes. Får vi se om vi hittar någon husbil som passar oss. Ja, Eller passar dig, eller passar mig. ja. Det vore jobbigt om vi måste ha en varsin. Ja, Ja, nej det ska vi inte ha. nej. Absolut inte. Vad långt har vi kvar då? Den säger att vi är framme om 2 minuter. Bra. Jäklar du, han var rolig den killen. Ja. Han var lång också. Ja, släp och sen så hade han bråttom hem. Du ska snart svänga till höger. Om 300 meter. Är det här då? Det måste vara här. Ja. Jo, men här är det nog, va? Det måste vara här, ja. Det var jättelänge sedan vi var här. Det är många år sedan, ja. Ja.
Då var vi faktiskt och tittade på husbil här. Ja. Det var faktiskt innan vi köpte den vi sitter i nu. Ja. Jag gissar på att det är där borta. Ja. Ja. Ja, vi tar och parkerar och går in. Vi går in först va? Ja, det gör vi. Så. Här var det varmt och gott i alla fall. Vad skönt. Oj, vad stort det var här. Jag kommer inte ihåg. Ska vi ta en runda däråt? Ja, titta. Nytt begagnat. Ja. Va? Nej, jag läste där uppe. Ja, men vi tar en liten runda. Ja. Tack så mycket. Mycket att titta på. Ja. Vi säger till om ni vill ha hjälp med något. Absolut. Mm. Ja, den fastnade hon direkt i. Men du, den här är inte helt integrerad. Nej, jag vet det. Det är ju det. Jag kämpar med det. Du kämpar med det, ja. Ja, det är många fina bilar. Det känns lite grann som att man är på Elmia. Vad säger du Lena? Ska vi ta och skaffa husvagn istället? Nej. Nej. Då ska vi gå åt detta hållet. För ja, det vet jag inte om det var husvagnar här i alla fall. Nej. Här var det väldigt många husvagnar. Ja. Men vi ska Men inte vad ha har du för någon där? denna. Ja, det är en Adria. Ja, Supreme är detta. Supreme 6-7. Ja, halvintegrerad. Men det är du har mer ont av hand. Ja, jag har ju det. Ja. Ja, jag vill mer ha helintegrerad. Ja, och jag har inte lika ont av det. Nej, jag säger det. Fin kabel. Ja. Här var det mörkt. Och Mercedes-chassi, det är ju trevligt. Ja. Den här är ju trevlig. Ja, en kabel är trevlig. Ja. Oj, vilken hög skínbädd det var på denna. Ja. Den får du, alltså det går att höja och sänka bak där ser det ut som. Ja. Så är det. Men det är ju bara du och jag numera för att får vi med oss ungarna? Nej. Nej, här har ingen taksäng i och för sig. Nej. Men skulle ungarna få för sig att följa med, Ja. då behöver de ha någonstans att sova. Ja. Var du inne i denna då? Nej, det var jag inte. Vi tittade bara utanför på den här Adrian. Du får klättra in. Ja. Här har du en säng. Här är sängen som går över dörren lite grann va? Ja. Ja, den Men titta, går lite... du har ugn där. Perfekt ju. Ja. Ja men det... Sen är det liksom, det är den här förbaskade tvn som är så utsatt. Och sen har du en långbädd va? Ja. En långbädd. Jag tittar före dig här. Ja. Ja, det är en sån som man drar ut. Ja, den som går vi att dra ut där, ja. Som vi har hos oss. Hemma också. Så det är det. Men den är halvintegrerad. Jag går ut med en gång. Varför? Vad är det för fel med dig? Jag vill inte ha halvintegrerad. De är ju fina. Men de är fina. Ja. Det kanske det är som är inne nu att man ska vara. Den är köpt så den får du inte gå in i. Nej. Tänkte inte Det kanske är liksom det som är poppis nu, halvintegrerat. Ja. Plåtis. 6,36 i längd. Menar du allvar eller? Du bara driver med mig. Det var inte så mycket att titta på i Vinslöv. Jag har mest husvagnar och det är inte riktigt vår cup of tea. Nej. Så var har vi hamnat nu då? Örkelljunga. Vi körde en halvtimme lite drygt, 40 minuter. Ja. Till Bengt i Örkelljunga som vi nu ska ta och våldgästa. Hälsa på. Ja. Ja, ska se vad de har för någonting roligt här inne. Här är snö här med.
Skojar att det är snö här. Ja. Alltså det är inte så här mycket snö hemma ens. Nej, det är det inte. Nu ska vi alltså in här. De har ju en egen liten ställplats här. Ja, Bengt. den är inte liten. Den är ganska stor. Ja. Med lite service. Ja, här finns service också. Ja. På det. Och här är ju också ställplatser. Ja, det är det ju. Ja. Det är ju ett tag sedan vi var här, men jag tycker att det har blivit större. Ja. Ja, men vi ställde oss bara lite bara vid sidan om, för vi ska ju inte vara här i natt, tänker vi. Nej, det ska vi inte. Men Lena har nu hittat på ännu mer bus och tittat på ännu mer husbilar. Va? Ja. Är det jag? Jag trodde det var du. Nej, jag bara kör. Du bara kör? Ja. Okej. Men vi tar väl så in och sen får vi se vad de har erbjudna. Ska vi gå in? Ja, det tycker jag. Jag tar rygg på dig. Du tar rygg på mig. Ja. Tackar. Ja, här ska vi se om vi hittar någonting. Något spännande. Tror du vi kan hitta saker här? Tror du vi kan hitta saker? Ja, jag hoppas det. Hej. Kartago. De har vi aldrig varit direkt förtjusta i. Nej, Och det är de här instegen som är... Det är så höga insteg bland annat. Som så här, ja precis. Du får häva dig in. Ja, nej, denna var absolut inte något i alla fall. Vad säger du? Nej, denna gillade jag inte. Nej, då backar jag med en gång. Ja. Det luktar nytt och gott. Denna kanske är mer. Men det är ju fortfarande att man måste ha en stege med sig. Ja, det måste vara en liten steg innan man kommer in. Denna gillar jag ju. Den kan till och med jag gilla faktiskt. Ja. Mercedes. Stor dinett. Ja. Man kan sitta ordentligt. Och stort där du står nu och lagar mat. Ner en säng. Ja, var sitter den då? Ja, det är en taksäng där, ja. Åh, vilket kök, Lena. Ja. Det här gillade jag. Så har man ugn. Den är ju inte helt... Ja, den är ju dumt placerad, är den. Jag vet. Men det har kyl. Det som är bra här är ju att de här öppnas åt vägghållen. Det har jag hört också, att det finns de som säger att de krabbar ganska mycket med gångjärnen. Okej. Titta så snyggt. Ja. Ja, det är så genomtänkt. Och så kommer denna gillar jag ju då. Att du kan komma in här. Jaha, Du kan gå på toa. kan vi gå på toa? Ser du? Ja, den ska man nog kunna stänga där på något vänster. Ja, den ska. Det har varit, nej, det är en sån då. För innan har det varit att det har gått att gå och stänga på något sätt här. Ja, men det är säkert något som ska dras ut. Men det går... Nej, det kanske inte Nej, går. det kanske inte går Nej, här. men om du öppnar den dörren igen. Så är det toan där bara. Bara. Men då är det ju konstigt där. Om det inte går att stänga. För innan har de ju haft det så. Ja, precis. Att man kan göra... Så dela av det. Här är ju en sån som går Den ihop. går att stänga. Ja. Men jag har för mig att de hade någon som gick att stänga här emellan. Den var väldigt trevlig, den här bilen. Jo du, här. Ja. Det är så man stänger den, ja. Ja. Aha. Lite vingligt, men... Ja. Ja. Hur ska du få lösa det där nu då? Jag vet inte du. Vänta, du får hjälpa mig. Ja. Jag sitter på insidan så att det här ska bli väldigt Nej spännande. men du, det har ju ingen betydelse för den ska ju in i det skåpet där. Ja. Men, hjälp mig. Ja, vi har problem här inne. Ja. Den här bilen får du sälja med mig. Det är inte... Nej, men det kommer, vi ska bara... Dörren här funkar inte för oss så nu kan vi inte... Hallå, hej. Kommer du ut? Nej, det gör jag inte. Det här blir väldigt bra, Lena. Det har du gjort planerat Jag bra. har fastnat här inne. Ja. Det sitter ingen spärr på din sida där någonstans. Där uppe, men den är... Där, men den är uppe där bara. Ja, kom in och se om ni löser det här.
Ja. Jag får väl hoppa ut genom ett fönster. Hej. Ja. Spännande det här blev. Det här blir bra film. Det här är bra content, Lena. Den ska nog in. Ja, den ska ju in där. Den var där inne. Och så skulle vi testa hur Det det verkar ju någonting som har hoppat av någonting. Ja. Det här är bra betyg det här. Det är det ju verkligen. Köper vi en sån här, Lena, så kan ju jag stänga in dig här. Men du kommer ju inte ut ju. Ja, det kan det vara att den har hoppat av den där. Och så, välkommen ut Peter. Tack så hemskt mycket. Ja, 2 timmar senare. Jag så, nej, du har stått där inne så Nej. 2 Det vill du minuter. bara veta hur länge jag har stått där inne. Hur länge Lena har myst på att vara själv. Jag har hittat en Rapido. 866F. Ja, En kanske spoilans ny. Ja, 7,5 meter. Den är som vår ungefär ju. i detta tvn. Ja, Ja, det är det. Dum placering, men okej. ja. Men så kan man vrida den så och Ja. ta den så när man står still. Men det var en liten dinett tycker jag, men stor ändå. Ja, Men där har du det. Om jag nu ska ha igenom någonting av min kravlista så vill jag ha ett, jag tror de heter butterfly-bord, inte sånt här bord som fäller över. du menar inte sånt här? Nej, för har sätter du grejer där nu säger vi och sen så får man för sig att man ska veckla ut det, då måste man flytta alla grejerna. Men det andra är ju likadant att du måste flytta grejerna. Nej, då särar du bara bordet Ja, och men sen då- trycker du upp den i mitten. Ja, fast då måste det ju verkligen vara att allting står stabilt när du Det särar. står stabilt. Det tror inte jag på. Där ska... Taksänk på den här var det i alla fall. Ja. Alltså den fyller ju våra behov, en sån här gör. Det gör den ju. Absolut. Och där är såna, där är nog rätt... Och du kan stänga här också, ser du här vid. Ja, det tycker jag. Så här kan man vara emellan. Vilken sida ska du vara på nu? Där. Så. Och sen så är det en här vid. Så. Tada! Ja. Och de öppnar så, ja. Ja, men vi kan byta plats du och jag. Vi har tittat färdigt så. Stort. Riktiga stora skåp här. Ja. Jag reflekterade en sak. Här är ju det finns ju bara en bältad plats här vid. Eller hur är det? Jo, det måste vara en bältad plats. Eller så bygger man ut den till bältad plats där tror jag. Ja, kanske jag. Jag vet inte. Hur många, men det står väl på... Ja, det står säkert där. Detta är en av de rapidorna som är här. Utom den. Ja, just det. Fast den var inte lika stor. Nej. Men den är ju ändå dock en soptålåda på dörren. Vad hade du där sa du? 4 bäddar. 3 passagerare är det bara. Ja. Då kan man bara sitta i den man bygger ut där som jag visade. Nej, för passagerare här. Eller är det plus förare? Ja, det måste det ju vara. Ja, kanske det. Det verkar ju jättekonstigt annars. Men vi tittar på den andra. Den här är en bredvid ju. 8096 heter den, Rapido. Var den lite längre denna va? Nej, de var lika långa. Den var 7,5 denna med. Ja, det var 5. Ja, och soptunnan ligger här. 7,49. Så det är... Ja, 7,5 denna med. Ja. Samma typ av bord är det. Ja. Väldigt snarlikt den vi precis var inne i ju. Ljus och fin. Ja. Jag gillar det. Och en queenbed på denna var det. Du vill ha långbädd va? Ja. Helst. Helst långbädd ja. Det blir så... Alltså, man kan inte gå runt där. Man får klättra upp där. Nej men du går ju in där ju. Ja, men Där. ändå. Men du går ju... Här finns ju steg här. Och då går man hit. Och sen så får man ju kliva upp på sidan. Här i nederkant. Ja. Jo, jag fattar. Så här får man ju kliva upp. Ja. Så man kliver ju inte upp på sidan här. Nej, jag är helt med på vad du menar.
Men utifrån... Där har du garderob, ja. Ja, och då... Den är lite svåråtkomlig. Ja, jag tänker att det blir... Jag håller med dig. Ja, förstår du hur jag menar? Ja, jag håller med dig. Knaus. Ja. En Sun I har vi här. Ja. Och längd 8,8. Ja, lite för stor för oss, men du kan ju gå in och titta i alla fall. Ja, men den är för stor för oss. Lite så, om inte ungarna ska med så blir den lite för stor. Åh gud, vilket snyggt golv det var. Ja. Det här gillar jag, som en båt. Och en stor dinett. Ja. Gud vad jag gillade detta. Ja, och här har vi ett riktigt... Titta här Lena. Ja. Titta här nu. Om du nu håller i kameran. Ja. Och sen så ska du titta på det här bordet. Ja. Så delar man det här bordet så. Här på något vänster här vid så delar. Ja. Ska vi se hur man kan dela det bara så. Ja. Titta. Ja. Så. Och sen så har man en skiva, man ska dela lite till. Så har man en skiva här. Ja. Som man då liksom... Så. Ja, men hur mycket enklare? Ja, men du måste ju du sa att man måste ta väck det som är på bordet. Det måste man här också. Nej, du kan ju stå kvar. Du kan ju bara dela det. Så trycker du ner detta. Nej. Och sen så. Du har ju vält hälften av vad som står på bordet. Nej. Det här var ju... Nej. Sånt här bord står på min lista. Ja, fast den stryker vi. Du kan inte stryka någonting. Och tvn är bra placerad också. Bakom så, gömd och fin. Ja, tvn. Här var lite trångt var det där emellan. Ja, det är det. Det var lite trångt faktiskt. Men det var väl enda nackdelar med dinetten. Jag tycker det är över... Alltså det... det var snyggt. Nej, det är inte ens snyggt. Det blir bara fult. Köket var ju snyggt också. Ja, köket var snyggt. Ja, bra garderob. Var det en walk-in closet? Den var så stor känns det som. Ja, det var... Ja. Och en riktig toa. Och kan du stänga här? Nej! Det här som vi har sagt så många gånger. Ja, du har draperiet på andra sidan. Ja, det är den där. Det är helt vansinnigt. Det är Naked Attraction är det. Ja, det är det. Det är väl det. Hade det varit en riktig dörr där så hade den... men de har inte lärt sig av det. Nej, de har inte tittat på våra filmer, Helena. Så behöver göra det. Sen kan jag ju tycka att det här blir, oavsett om vi har en sån så att vi kan stänga, så står man ute här, alltså i nej jag vet inte. Det är nog en vanesak. Ja. Men det var en stor dusch var det. Stor dusch. Väldigt stor dusch. Ja. Titta vad jag hittade. Men den nära coola bakluckan. Ja. Men det var ingen på den sidan. Är det en lucka på sidan här? Ja. Men inte bauta, men den är stor. Det lilla är det. Ja. Men den är ju stor jämfört med många andras. Men den är den lilla på... Gud vad det glittrar i dina ögon nu. Varför gör det för? Frankrike är så härligt. Titta. Rätt bord. Nej, det är fel bord. Rätt bord. Bordet går att skjuta också med skenor på bord. Det var någonting jag inte har sett förut. Det gillar jag. Det handlar ju om hur mycket man vill, hur nära man vill sitta. Ja, men du har ju skenor ända hit, väldigt långt bort här ju. Skinnklädsel överallt. TVn sitter där. Det är lite tråkigt, men det får man leva med. Men det var dock ingen taksäng, för det var istället däremot skåp överallt här. Ja. Väldigt mycket skåp. Väldigt mycket skåp. En ugn. Ugn, ja. Perfekt. Den är rätt bra höjd. För den är så. Rätt höjd. Inte så. För det har ju också. Ja. Och sen är det frys. Frysfack, ja. Eller frys och separat kyl och frys, ja. Stort kök. Ja, det här. Titta så bra. Ja. Det här gillar man ju. Frankie, ja. Det gillar man ju. Idag öppnar vi lucka. Det är julkalender. Ja, men det är ju fantastiskt. Alltså, man ska ju inte säga någonting. Det är ju fantastiska ytor. På ett så... Det är det ju.
Den här till och med jag kunna tänka mig faktiskt. Där. Och den kan man... Den stänger du där, ja. Ja. Så. Och kan du stänga där med? Det kan du göra. Alltså det är, Lena, det är bara att skriva på papperna med en gång. Ja, visst det är det, va? Vi har husbilen med oss, vi bara byter. Fast det är en queenbed. Ja, det vill är inte det. du ha, säger du. Egentligen vill jag inte det. Nej. Men Lena, tänk så här. Hemma så har vi dubbelsäng. Ja. Ja. Men den är inte delad. Så där är det en säng. Ja, det handlar inte om det. Det handlar om här runt omkring. Jaha. Ja. Ja. Det handlar inte om att jag skulle ligga nära dig. Nej, det var tänkt att vill du ha en långbädd så vill du ligga längre ifrån mig. Nej, det handlar... Jag tycker det blir liksom... Ja, bökigt här att man inte kan gå runt på ett så sätt. Nej, På ett, ja, annars gillar jag denna. ja, Det här gillade jag. ja. Den är fin. Mercedes också. Ja. Där är skylten köpt. Ska vi bara skifta den så att den är utåt istället så går vi och skriver på papperna med en gång. Jag tror att vi måste lämna lite pengar också då. Jaha, du tänker så. De vill ha betalt också. Ja, jag Vi ska tror. se vad det står här vid. Detta är ju 8400 är detta. Platin. Ja. 2020 är han. Ja. Ja, den är ju mycket, mycket trevlig. Men det här är ju... alltså den går ju ifrån dig ju. Du som säger att du vill ha mindre. Ja, den är alldeles för stor. Den är nog 8. Ja, 8,5 va? ja, det skulle jag tro. Stor Ja, är gå och med. titta på vad det, hur Nej, det står. det är för stort. Du tycker den är stor, men jag... Men den är här, den var på sidan där ja. Ja, här ja. Hur lång är den? 8,60. 8,60. Ja. Och vi har 7,50 nu. Men vi får plats med den hemma. Vad har du hittat nu för något? Bürstner. En Elegans 910G. 2021, Lena. Ja. Ja. Oj. Ja. Vilket skepp det var i mitten. Men den här är lite lång. Jag tror den här är närmare 9 meter. Ja, det var den. Den är för lång. Det var inte det, jag vill bara se det. Den är ju jättestor. Ja. Men den är ju jävligt fräsch. Ja. Mercedes. Ja. 2021. Som hittat. Ja. Ja. Den är lite för stor är den, men jag gillade ju den så ju. Ja. Längd 8,99. Ja. Så 9 meter. 1,6 vill man ha för den. 9 meter bil. Ja. Och den är inte vit. L'Aventure. Ska vi gå in i den också? Ja, det kan vi göra. Jag tror jag uttalade rätt den här gången. Alltså, du tror det? 2017 är detta. Och den är... vi ska se vad det är. Hur lång den är. 9 meter. Den står 8,95. Ljust och fint. Gillar dynetten här. Ja, det är det. Taksäng. Jajamän. Så öppnar man den luckan. Men de här blev jag inte klok på hur jag öppnar idag. Det är nog en spärr någonstans tror jag. Det tror jag med. Det är Du bara har det någon att liten flap där vid. Vad är det för något som är där? Den svarta? man kanske måste låsa upp dem. Ja, just det. Om man ska låsa upp helt, ja. Ja, Ja. långfilm. Så ska man... Låser man dem. Så lastsäkrar man dem också då. Ja. Lite fiffigt måste jag säga. Ja. Vad säger du? Hittar du någonting som du är sugen på? Ja, men klart man hittar saker. Men det är inte så här så bara att wow, det här är det vi ska liksom titta på och åka runt och se om vi kan hitta någon. För vi ska ju inte ha en splitterny. Nej. Så då måste, men man får ju lite inspiration utifrån
vad vill vi ha och vad kan vi tänka oss att... Vi vet ungefär vad budgeten ligger på, den har vi koll på. Nu är bara frågan hur mycket kan man få för det. För den budgeten. Ja. Och framförallt planlösningen. Ja, vill man ju ha. Vi står fortfarande kvar här vi på Bengt i Örkelljunga som ni har. Där vi. Och klockan är så pass mycket så får personalen börja gå hem. Ja, fast de har väl öppet. Ja, försäljningen har säkert öppet. Ja. Vi har käkat lite grann också, petat i oss lite mat. Och nu är vi på väg någon annanstans, för här blir vi inte i natt. Nej. Har du något förslag? Ja. Jaha, tack. Det har jag. Tack. Yes. Är det något du vill dela med dig av? Ja, jag ska fundera. Hässleholm. Hässleholm, ja då är vi tillbaka då en halvtimme knappt. Ja, det är det. Och så på ett ställe där vi har varit förut. Jaha, där uppe på, vad hette det, Hembygdsparken eller vad det hette tror jag. Ja. Och sen så tänker jag att jag ska ta med dig på en riktig tv-visning om ett riktigt hockeylag ikväll. Ja, så spelar Djurgården ikväll eller? Ja, det gör de ju, men de kommer ju få stryk. Det återstår att se. Ja, du har hittat någon sportbar eller någonting eller? Ja, som sänder Djurgården-Brynäs. Ja, det blir spännande. Ja. Ska vi se vem som får ligga i... Vad heter det? Under bilen i natt. Under bilen. I garaget där. Garaget är lite snällt tycker jag faktiskt. Det är uppvärmt där inne är det så att ja. Men det är rätt mycket andra saker så det är väldigt svårt att ligga där. Det går säkert att fixa till dig så det är inga problem. Så. Du tänker så? Ja, jag tänker så. Nej, men då beger vi oss mot Hässleholm sa du. Det är ju bara tillbaka härifrån ju. Ja. Så får vi se vad det är. Men ni sitter kvar och sen när vi startar kameran då är vi redan i Hässleholm. Så sitt kvar så är vi i Hässleholm nu. Så, då var vi framme. Ja, för denna gången. Ja, men vi är framme dit vi skulle åka. Ja, det är bra att vi var det. Trött jag blev ibland. Nu är vi på väg. Vi har slagit upp i GPSen här vägbeskrivningen till Super Bowl som det heter. Och vi har också under resans gått sett när våra svenska damer i hockey förlorade. Tyvärr. Fast de var mycket bättre än de svenska herrarna. Det kan man ju säga. Ja. De kommer i alla fall så här långt och spelar om bronset. Sverige kommer ju, eller herrarna kommer ju inte lika långt. Ja, nej men vi tar väl så ut så ser vi var vi landar. Yes, det gör vi. Häng på vet jag! Ja, här har vi varit förut. Ja, det har vi. Men då var det inte vinter. Det var nog förra året precis för ett år sedan när vi var här. Ja, det var det. För det så det var ungefär precis ett år sedan skulle jag säga. Det var ju Ängelholmsrevyn då. Ja, precis. Ja, just det stämmer. Ja, här finns i alla fall x antal platser. Ja. Med för husbilar. Och nu ska Lena lotsa oss till det här stället vi ska kolla på hockey ikväll. Ja. Har du koll? Går vi rätt? Jag vet inte. Om 60 meter, ta till vänster. 60 meter till vänster. Ska vi gå rakt fram där då? Nej, vi ska gå ut dit då tror jag. Det tror jag med, men den är jättekonstig. Hur vägarna går här. Har vi någonsin lyckats gå efter en GPS någon gång? Men den här är ju värre än vad du brukar vara. Varför har du din? Vi ska nog gå ditåt. Ja, kanske det. Ja, jag bara tittade på hur den... Ja, då är vi på den där i mitten och vi ska ju dit. Vi skulle nog gått på den vägen där eller något liknande. Ja, men vi kan gå här lika gärna. Där uppe kommer vi inte in i för det är ju... all snö. Ja, precis. Vi får gå där det är snöröjt helt enkelt. Ja, kallt var det med. Jag tror det är 4 minusgrader eller något liknande. Tror du inte det är mer? Nej, det stod i husbilen när vi stannade. Stod det 4 minus. Jaha. Och vi ska gå i ungefär 20 minuter. Så kommer vi på plats. Jaha. Och förhoppningsvis blir det varmt och gott och något gott i glaset. Ja, det också. Ja. Men vi går en liten stund och ni sitter kvar så syns vi om en stund. Då var vi framme. Ja, det var en promenad. Ja, det var 20 minuter promenad i 4 minusgrader. Men jag vänder kameran så får ni se hur det ser ut här. Fan vad fräckt det här var.
Det var lite skumt för att vi gick genom bostadsområde efter bostadsområde och så hamnade vi här. Ja. Vilket place! Industri... Ja, som ett industriområde, men vilket place alltså. Ja, här är mycket. Fräscht det här var. Super Bowl. Klart fräckt det här ju. Nästa hall. Alltså jäklar vad stort det här är. Här har du biljard. Shuffleboard. Alltså det här är ju så jävla nice. Det kliar lite i fingrarna va? Jag är inte intresserad av bowlingen. Nej men lite shuffle. Ja. Ah. En timme innan matchen börjar och så har vi matchen här sen. Har vi hamnat med ett shuffleboard igen. Det här börjar bli en sjukdom. Skål. Mm. Ja, det var detta. Det gills inte va? Ja, nästan. Kunde gått. Det var ett väldigt bra försök. Ska du rubba på det här paketet nu? Ja. Vad fan? Hur gick det i shuffleboarden? Det var konstigt, ja. 4 omgångar hann vi med på en timme. Och hur många vann du? 8. Absolut, älskling. För husfridens skull så vann du 8. Nu har vi det så jävla nice här vid. Det kan ju inte bli bättre. Nu kör vi hockeyfällarslanten. Ja, det gick åt helvete i hockeyn, men det gick desto bättre i shuffleboarden. Nu ska vi gå till husbilen och fortsätta där helt enkelt. Så det blir 20 minuters rastpromenad utan att halka. För det är kallt som satan och halt. Vi är här. Ja, men på det. Ja, det vet jag inte. Det får du ha koll på. Ja, du går ju samtidigt. Kan vi inte gå ditåt? Jag vet ungefär hur jag kom hit. Ja. Mm.